Godmorgon! Ifrån Stockholm. Tillbaka i lägenheten. Det är min andra natt här på 2 månader. Har jag konstaterat. Och idag är ju värsta jäkla julafton. Vilma skämde precis bort mig med ett par riktigt snygga skor som jag velat ha väldigt länge. De är sjukt feta. Så den här dagen börjar ju ganska jäkla bra. Men det slutar inte där, utan sen ringde det på dörren. Och då var det DHL som kom med det här paketet. Det här kanske ni inte har så svårt för att lista ut vad det är i detta paketet. Vilma blir inte jätteglad när jag får hem massa såna här grejer som bara ska vara i hela lägenheten. Det är inte så enkelt att vara tillsammans med en skidåkare när man bor på 42 kvadrat i Stockholm. Eller vad säger du? Nej. Enda fördelen är att jag inte är här så ofta. Så jag tar typ någon plats. Och när jag mellanlandar, då är det kaos. Så typ hela tiden. Det är ingen helt vanlig dag idag. Som ni nog har sett på titeln utav den här videon. Utan det är en bilhämtardag. Kryper hela kroppen på mig. Jag är så taggad på att ha en bilhämtardag idag. Det var ett tag sedan det var bilar på den här kanalen. Och nu börjar våren. Snön börjar smälta. Så att det är dags. Är du taggad på bilen? Det är en riktig Vilma-bil och jag tror det är en riktig Emil-bil också. Det ska bli väldigt spännande att testa den. Nu ska vi se, jag går omkring med mina skor här som inneskor nu för att jag inte gått med dem ute. Här snackar vi. Oj, oj, oj. Oh my god, vad snygga. Men nu tänkte jag bara hoppa in snabbt i duschen och sen dra iväg. Hämta ny bil. Nu när jag precis hoppat ut ur duschen så är det ett perfekt tillfälle att berätta att den här videon är ett reklamsamarbete med Recipe for Men. Och de har precis släppt en ny produkt som är en toner. Och den här tar du då på dig i ansiktet efter att ha tvättat det, som jag alltid gör i duschen, med en cleanser. Så kör på den här för den drar igen porerna och gör så att huden blir lite mattare och får en snyggare finish. Och efter jag kört denna, så idag, så kör jag SPF 30. Och vad som är så jäkla bra med den här, det är att det inte bara är en solskyddsprodukt, utan det är även en moisturizer. Så den återfuktar, så att du behöver inte ta moisturizer och en solskyddsfaktor, utan det här är kombinerat. Vilket är så jäkla gött nu på våren när solen börjar komma fram, så vill man inte bränna sig. Och den lämnar ingen sån här, det blir inte så här vit som man blir av många andra solskyddsfaktorer, utan den säger man faktorer. Kanske man gör. Det syns ju inte att du har haft en solskyddsfaktor, vilket jag tycker är ett stort plus. Och idag är det som så att jag har rabattkod till er. Emil30 så får ni 30% på allt hela sortimentet. Förutom det så redan har rea. Så klicka på länken i beskrivningen. Gå in och beställ hem en krim deodorant. Eller en cleanser eller moisturizer. Eller alltihopa. Vad som är så jäkla coolt med Recipe for Men också. Och varför jag är så extra stolt av att vara en ambassadör. Är för att det är framtaget av en skidåkare som bland annat har tävlat i OS. Så det är speciellt framtaget till oss män. Och för oss som är ute mycket i vinden. Ja, det påverkar ju ansiktet på alla håll och kanter. Så oss som håller på mycket idrott och sånt så är det muy bien. Så länken hittar ni i beskrivningen. Nu ska vi dra iväg och hämta in en ny bil. Nu har jag kört från Mercedes och hämtat upp bilen och väntar på Vilma. Jag har redan packat in hennes grejer i bilen, men tydligen skulle hon ha med sig golfset till Emil och till sig själv. Så nu ska vi verkligen se vilka packningsmöjligheter den här enorma bilen har. Och ni har inte fått se den än, så jag tänker att vi håller på det tills Vilma också får se den, så får ni en reaktion samtidigt som Vilma. Så ska det bli väldigt spännande att se hur mycket man får in i den här bilen, för det är det som är min tanke om vi ska köpa en sån här sen, som jag vill göra. Och det här är lite av ett knep för att övertala Vilma till att vill jag ha en sån här bil? För att den är, jag älskar den redan, de här 500 meterna jag har kört nu. Jag kan inte hålla mig, vi väntar tills Vilma kommer ut här med golfsetet, så får ni se den helt enkelt. Jag känner mig taskig som håller på det så här länge. Och jag har en annan idé också, vi ska ner till västkusten. Vi ska köra en roadtrip dit nu direkt och fira påsken med Vilmas föräldrar. Det är ju sjukt kallt i vattnet nu, men jag tänker att få den här videon 2000 likes under 24 timmar. Då ska jag hoppa i havet och tvinga med Vilma också ner i havet. För att man brukar åka ner till västkusten och bada och det känns som att vi ska ner och göra det. Men jag vet att det har ju varit kallt länge så att det är inte varmt. Nu står jag bara och snackar massa skit, men tryck på tummen upp i alla fall om ni vill se det. Ja, det var bara 2 golfset, jag trodde det var 3. Det här ska nog inte bli något problem med den här bilen.
Alltså inte så ändå. Nej, inte så farligt. Jag har ju redan packat in en del. Men det finns ju lite yta kvar. Bara knappen man trycker. Och så öppnas den så här. Utåt. Wow, den är så hög. Alltså du ska känna när du kliver in i bilen. Vi skulle typ kunna ha den här stående. Ja, det hade vi kunnat ha utan klubben hade det gått in. Men kolla här. Det var fin den här. Oj, wow. Ja, jag har ju sagt till dem som kollat. Det här är ju ett försök för mig att övertala dig till att vi ska skaffa en sån här till nästa vinter. Ja, kolla, här är sådana så du kan stå utan att det ska halka liksom. Så om du drar en takbox på bilen kan du helt plötsligt stå här uppe och fixa. Det finns fästen redan. Oh shit, vad coolt det ser. Ja, alltså du kommer bli chockad. Det känns som att köra en lastbil på steroid eller en pansarvagn typ. Lastbil är lite fel jämfört. Åh, så högt. Men... Wow, det ska också bli spännande om du kan stänga dörrarna. Jag kan säga att jag har failat 3 gånger redan. Fast dock, det här är ju min typ av stänga dörren grej. Du blir alltid så här jag när jag slänger igen dörren. Det är faktiskt helt sant. Det är nog bra. Jag älskar att åka stora bilar när man åker roadtrip. Jag är så taggad. Alltså kör till kusten och så den här bilen kan inte bli bättre. Alltså, det är det enklaste jobbet någonsin att locka mig till att skaffa en sån här bil. Eller sälja på med vilken bil som helst som är lite cool. Ja. Och så lyser det här och så hur tyckte du var att komma in? Man måste liksom... Ja, men det var ändå... Alltså, det tyckte ändå om det. Du tyckte om det? Mm. Alltså, jag... Åh, jag gillade det. Du gick in utan problem, jag ser ut. Alltså, vi hade kunnat packa så mycket i den här bilen. Vi kan ha allt det vi har lagt här där bak utan problem. Tumme upp på packningsmöjligheter, Vimma. Ja, verkligen. Oh, gud, du passar bra. Passar jag bra i den? Nu kör vi mot västkusten. Vad är det, 4 timmar? Nej. Är det längre? Ja. Jag kommer inte ihåg. Jag tänker alltså att det är typ 4 timmar. 6 timmar. Va? Nej, nu gör du. Nej, det är 6 timmar. Okej då. Men inte med den här bilen. Eller är det 5? Jag kör gärna 10 timmar med den här bilen. Vi kör lite omvägar. Vi kör roadtrip nu och vi går igenom bilen mycket mer detalj när vi är framme tycker jag. För du vill komma fram nu så hinner käka middag och sånt om vi ens hinner det. Alltså nej, vi får käka på vägen. Ja. Nice med taklucka också i alla fall. Ja, det gillar jag också. Den är ljust. Nu ska vi komma iväg här. Mys. Jag var hungrig. Jag skulle öppna en milkshake. Tappar ut hela milkshaken i mitt knä här så nu... Får vi stanna efter att vi kört bil i en timme? Helt ny tröja, helt nya byxor, så får jag sur jävla milkshake på dem. Det tror jag att vi inte fick det i bilen. Det har varit jävligt pinsamt i den här bilen som kostar 1,5 miljoner liksom och spilla ett milkshake i den i sätet. Det hade inte varit kul. Det är tur att allting kom på mig, men jag är helt dyngsur och min mobil också, så... Ja, det är nog din mobil som fick mest. Byta byxor och kläder. Jag kan inte sitta i de här liksom. Vi byter om och så passar vi på och käka också. Där går han, milkshake-mannen. Men han har inte bytt om dock. Nej, ja, han är helt blöt. Han har tvättat sig. Oj, oj. Så vi tvättar tröjan i alla fall. Det är det här som är tur nu med att vi reser med så mycket packning. Att jag kan ju bara ställa mig här och byta om. Gud. Jag kan inte stå, det är synd att det regnar. Men det står bara folk. Precis, där. Om det inte hade regnat hade man kunnat hänga dem liksom längs med bilen så hade de fått fladdra till sig lite. Så! Nu är typ färdig. Ska vi rulla vidare? Alltså inte så mycket, det är inte dyrare att tanka denna än vad det är att tanka en annan bil. Så kan man ju säga det. Sen att man får tanka lite ofta när man kör denna än om man kör en elbil. Det är inte väsentligt tycker jag. Men priset var ganska dyrt idag. Jag tyckte pendlar rätt mycket från dag till dag. Så det är lite som att köpa aktier detta. Man ska passa på att tanka när det är billigt. Och det där, när låset går igång så är det som någon skjuter. Det är pistolskott. Och alltså...
det är så skönt också. Alltså jag fick ju byta kläder här på grund av den där jävla milkshaken. Men nu känner jag mig hemma, nu känner jag mig glad igen. Jag var nog lite hungrig samtidigt som allt det där hände. Det var lite kaos kan man väl säga. Men nu är det ändå feeling, pyjamasbyxor. Feeling, alltså pyjamasbyxor i den här bilen alltså. Och det är lite så mysljus här inne också med det här blåa. Visst är det? Alltså, och du, vad tycker du om den här hittills? Alltså, om jag ska säga så här. Det är så mycket över förväntan. Så det är faktiskt farligt. Visst är det farligt? Ja, jag trodde inte det. Jag trodde det är faktiskt störd. Igår körde jag en Cayenne Coupé, helt ny hybrid, upp till Stockholm med Oscar. Och så är det sjukt bra att testa dem back to back. Och jag kan säga att jag vill ha den här bilen alla dagar i veckan över den. För att den här är så mycket mer... Nu kommer den igen, jag kan köra istället för att bara babbla. Det är så mycket mer road presence. Sen är inte den här lika snabb. Det är en vanlig 400 diesel, så det är 330 hästar tror jag. Jag kan inte exakt, jag får ta det imorgon bitti när vi fortsätter den här videon. Lite mer fakta. Det är så trevligt att vi har en kompanjon här i bilen som gillar att prata över mig. Alltså jag har ju aldrig ljud på när jag har GPS. Nej, jag måste ha det, jag sitter i mina egna tankar, jag kollar inte, jag bara lyssnar. Men jag kollar på, alltså jag har på GPS men jag kollar på skyltarna, alltså här ute. Jag vet inte vad jag gör. Det är coolt när regnet prickar den här fyrkantiga rutan. Men i alla fall så är det ju rätt stor skillnad. Den är inte lika snabb, men den är tillräckligt snabb. Alltså den gör 0-100 på 6,2 sekunder. Vår gamla Macan GT så gör det på 5 sekunder. Så jag tycker att det här är alldeles tillräckligt. I ramen, sväng av, ta den andra av. Ska vi fortsätta när vi kommer fram? Jag vill se Jan och Karins reaktion. Karin är inte så nej, men pappa kommer ge en Jan och bra Emils reaktion. Ja, och Sasha nu också tror jag. Ja. Det här är en bil som går hem hos många. Men alltså jag får panik. Ja, vänta, vi pratar nu när vi kommer. Det där är så coolt. Den knuffar en med de här. När du svänger så trycker de emot dig. De här sidostörren. Ja. Så att du ska sitta bättre på vägen. Sjukt bra. Ja, men det är en bil som går hem hos många. Så kan man säga. Man får ju mycket blickar när man kör den här av folk liksom. Och det är inte de här hatiska blickarna som man får när man kör sportbil. Nej, det gillar jag. Ja, det är lite mer såhär, oh, cool bil. Och massagen, den är också nice. 10 av 10 på massagen. Och i ben. Ja, 3 timmar kvar. Let's go. Let's go. Nu får vi se om det är någon vaken fortfarande. Nej, familjen Holmqvist är inte kända för att vara vakna länge. Nej. Annars tänker jag att vi filmar reaktionen imorgon. Och så ska du också testa den här bilen, Vilma. Och så ska vi gå igenom lite mer i detalj. Men det är sjukt, du har ju kört alla timmar nu. Ja, men jag älskar ju den här bilen. Men jag får ju typ inte köra. Det är ju så, du får ju inte köra, för jag vill ju bara köra hela tiden. Men vi kan köra lite mer, det ser väldigt släkt ut här. Vi kan köra lite mer genomgång av bilen imorgon, tänker jag. Det är ju knappt plats på EVM-bilen. Det. Men det bästa av allt är att det är 360-kameror, så trycker man igång det så slipper man oroa sig. Men vi fortsätter den här, det känns ju faktiskt som att alla ligger och sover. Så att vi fortsätter den här videon imorgon så vi får se deras reaktioner. Så Freja kommer nu direkt. Det är en ny dag, vad tror du att du håller på med? Här har vi hämtat massa paket och det är dags för dig att testa att köra bilen. Oh my God, det här är glömt. Ja. Ska vi bara kliva ut. Alltså den är så jävla fet. Helvete. Så kliver vi in i den. Perfekt. Så där. Men jävlar. Tjej som gassar på, ha? Det känns ju som att man sitter skithögt. Men det är inte så att... Alltså den känns större än en annan SUV liksom. Alltså, är det tycker inte det? Nej, eller lite konstigt. Jag vet inte riktigt vart jag har den. Nej, jag tyckte, jag kände... Alltså när jag körde den kände jag bara att den är så sjukt bred. Ja. För att den är ju bredare än vad rutan är. Du ser ju den när du kollar backspänet, hjulen går ju ut typ 20 cm. Ja, nu är det tur att det är ingen här på morgonen så jag åker ju i mitten av vägen. Ja. Ja, men jag ska säga att när man kör den här, alltså i början så tror jag typ så när jag kör också hellre ligga i mitten. Lite för mycket än att ligga för nära kanten och köra på liksom. Verkligen. Nej, men den är skön också i liksom styrningen tycker jag. Den är ändå sportig för att vara så här stor plåtbur. Ja, verkligen. Känns det rätt? Ja. Yes! Jag känner mig typ inte så liten som jag trodde jag skulle göra i den här bilen.
när jag sitter här. Faktiskt. Jag känner mig typ mindre i vår, Karina. Visst gör man. Man känner sig som en putte. Ja. Den här blir lite som att du går på stiltor typ. Ja, faktiskt. Det behöver ju vi. Ja, vi är bara två rätt korta ju. Ska vi se om den rör på sig. Vi ser om vi kan lägga den i sport och så gasa lite. Känna hur det känns. Jävlar, man trycks in i stolen faktiskt. Jag testade aldrig riktigt det igår. Tillbaks till Eko. De här jävla bensinpriserna. Tur att det är diesel. Det var bra. Ja, den är snabb. Men jag älskar den här alltså styrningen. Jag vet inte. Jag tycker den ligger bra på vägen. Ja, man har sån kontroll. Alltså du är ju mycket för att alltså det ska vara en snabb bil. Men jag är så här, det är ju en, du får ju typ ändå inte köra snabbt. Okej, okay, det är bra när du kör om. Men typ med vår bil så här, ja men jättebra när den är snabb. Men ja. Kör någon över oss så är vi döda. Den här kan man ju ändå köra om hyfsat snabbt och bra. Men du är ju skitsäker, du kör ju över alla andra liksom. Faktiskt. Jag håller helt med, så det är bättre. Alltså den är tillräckligt snabb för att kunna köra om folk. Ja, och det är det viktiga. Det är det exakt, det är det enda det behövs. Sen så är den här komfortabel, man sitter som en kung. Mm. Den är bekväm, vi kan åka långt, vi kan åka till Alperna. Ja, jag tror inte jag har sagt det, men det är ju det är lite så här clickbait den här bilen. Vi har, det här är vår nya bil, men det är vår nya bil för en vecka. Vi har fått låna det väldigt generöst om man ser det, så att köra ner och VH-bil att köra ner hit till västkusten. Från och med nu är du en äkta YouTuber. Äntligen, jag har alltid velat vara det. Ja, jag tycker att jag har varit för dålig på clickbait här på den här kanalen. Så att det här är nog första och sista gången det blir sån här clickbait. Men i alla fall så vi får testa den för att vi är lite sugna på att köpa en sån här bil. Eller jag har varit väldigt sugen på att köpa en. Och Vilma börjar bli det nu. Yeah. Och det var lite nästan planen. Alltså jag trodde inte du skulle lyckas, det är det som är grejen. Det är så jäkla gött. Men du är körd. Jag tror att därför var slut på den här videon. Filmar vi reaktion med Jan och Emil i nästa video. Ja. Så drar vi ut på den för att vi ska kolla på lite tomt och grejer för att vi vill köpa det här. Och bygga hus. Ska vi gå ut med det här? Ja, vi vet ju inte. Vi har ju inte sagt. Vi har inte visat tomterna. Jag har inte ens typ sagt det till mina vänner. Nej, nu blev det så. Jag tog den. Tack. Men det är som sagt, det är 1% chans att det blir någonting. Men vi ska i alla fall titta. Det är det man kan börja med att göra. Du har sagt det till en. Du har sagt det till en. En person. Jag har sagt det till 3 personer som kollar mina vloggar. Då är det ni 4 då. Då är det 4. Glöm inte att kika in på länken i beskrivningen med min rabattkod. Om ni vill köpa hem lite grymma grejer så ta hand om ett ansikte. Det är bra framförallt när man reser så mycket som jag gör nu också. Så blir det ju lätt fett tycker jag. Så det är skönt att tvätta av det. Så tack så mycket för att kolla på den här videon. Tryck gärna på tummen upp också. Ha det bäst. Hejdå. Hejdå. Hejdå.